Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny golfbana här på kanalen. Jag inväntar ju bara sommar så att jag kan daska figgen i minigolf. Sommaren är ju här. På riktigt liksom. Är den det dock? Är sommaren här ja, på riktigt? Ja, den ekologiska sommaren är ju här faktiskt. Oh, herregud, har ni släppt den där låten än eller? Nej, vi ska spela en musikvideo här i början på juni. Hej gott folk till minigolf. Välkomna ska ni vara. Jag och Figgen kör i vanlig ordning. Jag och Figgen och Polski och Discord brukar köra. Ja. Men idag är inte Discord med. Och Polski inte med. Men det här var ju extremt lätt. Nu får du väl skärpa dig. Ja, men du sa att det var en piratbana så jag var så fokuserad på det. Det sa jag väl ändå inte. Jo, det sa du innan. Nej, jag sa inte att rusk. Jag sa inte att den här banan var piratbana. Jag sa vi lever piratlivet eller något dumt, sa jag. Jaha. Ja. Jaha, jag var så fokuserad på att det är piratbana. Det var en annan bana. Gott folk, kolla på min nya haircut. Kolla vad nyklippt det är. Det är inför sommaren. Ja, ska jag få jobb också, eller? Du ringer skolan in! Fan, vilken ångest jag fick där. Nej, men vad fan? Det är för skolan. Nej, men det kommer ju från ett gammalt uttryck som heter klippt. Jag ska få ett jobb. För de som inte vet det. Men det kan finnas yngre som tittar. Hallå team, hur kom jag inte över här? Är du dålig? Ja, uppe. Bong. Nu ringer skolan din. Det här var det sjukaste jag varit med om. Vad fan är det här då? I lådan. Det var också tål ju. Ja, uppenbarligen. Med sex slag. Chatan. Miroslav Chatan. Du hade kunnat satt den där mycket tidigare. Ja, det hade kunnat. Men icke så nicke. Flytta det från min sida. Var det New Jersey? Åh, vad tur du har. Du har sån äcklig jävla fisktur. Du har en lott. Men du? Ja, det är jag. Finns det fler såna hål nu, tänker jag då? Jag vet inte. Vad roligt. Ja, det kan jag tycka. Här är det två hål. Ja, jag sätter den på birdie. Mm, jag sätter den. Inte nu kliven. Fasiken! Ja, det skulle ha gått högre. Det var lite enklare där. Ja. Får du tre slag på den här bara för det. Woohoo! I tried to psyka dig, but that didn't work. Det var en sån box där, men den var inte öppen. Oh, tack! Jag behövde Figgen. Jag vill inte tömma upp klippet. Säg det igen, Figgen. Tömma upp klippet. En gång till. Fult i kameran. En gång till. Tömma upp klippet, gubbe. Jag försöker ju mima här. Sluta vara en sån apa. Så, det är ju apor. Två strokes. Det är vi faktiskt. Och grisar. Nej, det är vi inte. Och gurkor. Nej, det är vi inte. Putta till mig då. Oh my god! Det där var ju så jädra skill. Sån skill alltså. Ey! Hade... Man får ju skärpa sig. Det kan ju vara många som tittar. Jag hade ju flytt. Det tror jag inte. Vi hade ju flytt där. Nej, whip it, nej. Och du har så, jag hade sån jävla tur. Ja, det hade du. Det hade Chris Whippet. Det hade du. Jag hade sån jävla otur däremot. Ja, men två slag dock, Figgen. Du ska vara nöjd med det. Annars brukar du få typ 7. Jag ska vara nöjd. Jag var aldrig nöjd. Nej, tyvärr. Där, kolla där. Ja, jag ser lådan. Det gick jättedåligt. Men vänta, hur har de tänkt att man ska sätta där? Hole in one, längst upp. Jag tror man ska satsa hårt här. Åh, fy fan, vilket vekt slag. Det var det sämsta jag har varit med. Vad fan sysslar jag med där? Skjut på det. Okej, okay, då gör man så här då kanske. Ah, sula. Ah, okej, okay, det blev inte hålet. Varför? Du skulle ha gått på den minus 2 istället. Snyggt, jag fick. Jag blev arg bara. Mannen! Åh nej, nu ser man inte. Förlåt gott folk. 9 hål in, jag är dum i hela huvudet. Jo. Jag glömmer alltid bort att ändra den här kameran. Men alltså, hur ska jag kunna komma ihåg det? Jag behöver ha en egen kamera. Tjosan för... En kameraman. Jag tänker man hade haft det. Ja. Ser du något hål? Nej. Du tittar ju inte ens. Det. Nej. Nej. Eller jag vet att hålet var på andra sidan. Men... Ja, jag tänkte sånt där hål i ett hål, tänkte jag. Ja, det tänkte jag. Kom på ett tema då. Kommer du få över 100 idag?
Du ska bara vara väldigt passiv, annars får jag inte fiskpinnar till. Får du över? Åh, fiskpinnar är gott. Jag ska grilla idag, vad är det? Ja, vad ska du grilla då? Fika. Vad är det? Jag ska grilla ribs. Ja. Revbensspjäll. Tjock eller baby back? Baby. Jag tänkte att Theodor skulle få... Nej! Fan. Kom igen, Krispippit! Varsågod! Du är min bästa vän! Du är min barndom... Åh, fy fan! Kolla här då. Jag kollar. Boja! Där är ett toalett grej! Bakom! Varför skulle man välja den istället? Jag vet inte. Åh! Det var man hör den på kanten så där. Ja. Du kanske skulle valt toalettgrejen istället. Ja, annars får jag ganska bra slag på den här banan. Ja, du är duktig du. Avslappnad handled. Så. Åh, jävlar. Jag blev förvånad. Varför då? Jag kan när jag vill. Buja! Vad sån tur du har också. Vänta. Varför gör du en hål i ett och det är helt legitimt medan jag... Ja, men du fick ju jädra secondary studs där som var tur. Fan hände där? Och sula. Tack. Men hur i helvete slår jag så jävla hårt då? Birdie? Jag fick birdie någon gång. Jag fick bara par. Ja, vad länge sedan jag käkade asiatiskt. Var det det? Ja, det var det faktiskt. Käkade i... för 2 dagar sedan. Ja, vad blir det då? Sushi. Det blev sötsur anka. Ja. Nej, jag skojar bara. Det var det jag snyggt. Inte valde. Jag valde sötsur gris. Fasiken också. Du valde dig själv. Jag bara... Du både söt och sur och gris. Käften. Det är först 10 slag, så jag tror inte allt kommer hända. 9, Figen. Ja, men det... Fy fan, ta dig! Figen. Du är mitt största fan. Det där var väl jävla dumt, eller? Ja. Du har ju ett litet hål där på andra sidan. Jag såg det... Jag missade båda hålen! Ja. Så du kan. Fy fan, vad illa. Nu är det inte. Ja. Nu är det bara... Jag druckit bäst din jävla behöver. 6 slag. Klaus har fingen. Jag fick köra om den. Vad fan trycker jag på fel knapp för? Nu vill jag in i den där bara för att... Men är det någon studs i där, eller? Ja, det känns ju som det. Nej. Du jävla dum i huvudet. Jag lyckades! Ja, fast du fick ju inte den. Nej, men jag trodde inte jag lyckades. Ja. Bra på lilla. Hålla avslappnad handled. Inga problem. Nej. Är det 2 hål eller är jag bara skev i huvudet? Du är skev i huvudet. Nej, det är 2 hål. Det är 2 hål. Jag kommer att gaslighta. Kolla nu då. Coola. Får ni chans? Du är så kör i huvudet. Snäll. Det där var väl jätteonödigt kan man tycka. Ja, okej, okay, kom nu då. Ja, jag kollar. En gång till. Är det riktigt? Ja, det var riktigt jävla illa. Jag tänkte jag hade ett par... Mannen, det där var väl jätteonödigt. Ja, det var det faktiskt. 8 slag. Hur fan? Fick du 8 slag? Då ska jag fan med ge ett till försök här. Bara för att. Ja, du har ju lite att ta av så att säga. Okej, okay, jag tar bort den. En till. Nej! Har du hört det här skämtet om gaslightning? Nej. Jo, men det har du ju. Du börjar redan nu, eller hur? Du gaslightar mig för att jag inte har hört skämtet, eller hur? Du har ju här skämt. Åh! Mage! Jag fick en mage rare brown mössa. My god, den ska jag på mig i nästa video. Berätta om det där skämtet nu då. Berätta om. Du har ju hört det. Nej! Ja, du är ju tokig. Är du senil eller? Du har ju hört skämtet. Okej. Okay. Jag tar det som att det är skämtet att du håller på gaslight. Du är dum i huvudet. God folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera, kika in. Morgondagens avsnitt här på kanalen. Och sen har vi Figge en kanal också. Kan ni ju kika in. Finns länk i beskrivningen. Så ses vi där också, tror jag. För att det blir ett golfavsnitt där med. Ha det bra! Hej då!